Stefanidagen, alltså annandag jul, firas till minne av martyren Stefanos som hörde till de första kristna och stenades till döds på grund av sin tro. På Stefanidagen minns man därför alla dem som dött för sin övertygelses skull. På svenska förknippas Stefanos med Staffan, som det ju handlar om i visorna om Staffan stalledräng. Tidigare var annandag jul en populär dag för bröllop.